och välkomna tillbaka till min kanal. Ja, titta. Nu har vi ljus i vårt hus igen. Eller hur man nu ser det. Mm. Idag är det, när det här spelas in, den 6 september. Och det är onsdag och... Som sagt var, lampan är fixad. Ja, tack så mycket, typ så. Ja, det personen som ordnade det igår har givetvis fått ett ordentligt tack. Och lite städning. Ja, så här ser det ut idag. Det är... jag har ännu inte bestämt mig för om... jag ska ha utsläppt hår eller om jag ska ha håret i svans idag. Det får bli en sån där senare fråga. Men det är onsdag morgon skulle jag säga. Den 6 september. Jag får säga dagen efter. Och... ja, man kan väl säga så här att jag fyllde år igår. Och de som känner mig vet att jag gillar kokosbollar. Det var en vän som var halvvägarna förbi och kom upp och lämnade av lite kokosbollar. Och... ungefär en timme efter att hon hade varit här så kom Magnus Hellmark och hans fru hit. Och de hade med sig en, nu går inte det att se så mycket för nu är den igenstängd. Men ett stycke tårta, så den står där, det som blev kvar av den. Så lite firande var det igår kan jag säga. Jag kan avslöja att ingenting av det var jag beredd på. Jag blev väldigt överraskad att Magnus skulle hämta filer igår till den, ja men avsnitt 12 till Felicia möter, och det har han också gjort, men jag hade inte räknat med att de tänkte ägna sig åt att fira också. Det, eller fira mig om jag säger så. Det hade jag ingen aning om. Det var en överraskning. Nej. Jag kan ju sätta mig här då kanske. Nej, men idag är det som sagt var onsdag. Och 1 år äldre. Ja, jippie. Kanske klokare också, vad vet jag, eller eller inte. Det vet man inte heller. Ja. Så att jag funderade på om vi skulle få hänga med ut eller om vi... men jag vet ju hur det låter när jag ska försöka prata samtidigt som jag går, så ja, jag tror inte att vi gör så faktiskt, utan vi tar en inomhusfilm så här på morgon på onsdag morgonen, så får vi se. I övrigt så som sagt var, det är onsdag idag och jag ska till EP förstås, och det är väl tur det med tanke på att ja, om det inte hade varit så att vi hade haft möte på EP eftermiddagen, ja, inget sånt möte utan ett, ja, vanligt möte för dem, ett möte som, ja, det inträffar ibland sådana möten också, men det är inga sådana där specialmöten som jag brukar ha, utan det ska vi ha mellan 2 till
3 idag. Och det passar väldigt bra med tanke på att mellan 14.30 och 16 ska det vara strömavbrott här. Gish. Ju mindre jag slipper se av det, desto bättre. De ska göra något. Inte i min lägenhet utan utanför på gatan. Jag är inte förtjust i vare sig oplanerade eller planerade strömavbrott som vi vet. Så att av den anledningen så är väl jag ganska glad att ja, det kom så lägligt kan man tycka att att vi skulle ha möte samma dag. Sen får man väl se. Jag har fortfarande inte bestämt mig för hur jag ska ta mig hem i eftermiddag. Ju senare på dagen desto fler bilar och människor i farten, om man säger så. Tvärtom på morgon. Så att ja, jag har inte riktigt avgjort det än. Nej. Hur jag ska göra och om jag ska gå direkt vid 3 eller om jag ska vänta lite med tanke på att klockan ska kanske behöva hinna bli 4 innan jag kommer hem så jag slipper strömavbrottet helt. Det är min plan. Nej, jag blir väldigt rastlös, jag blir orolig, jag vet att jag blir otroligt stressad av strömavbrott överhuvudtaget, oavsett om jag vet om att de ska komma eller att de inträffar utan att jag har bett om det. Jag har inte bett om det här heller, men ja. Den här var i alla fall, det är väl inte bara jag, men det här är vi i alla fall förvarnade om, skulle jag säga. Ja. Och så det passar ju alldeles utmärkt. Faktiskt gör det. Och med tanke på att augusti regnade bort, juli regnade nästan bort. Förutom när jag var i Umeå. Ja, det regnade lite då också, fast mitt minne är fortfarande att väldigt soligt då. Selektivt minne i det fallet. Nej, men så att ja, jag är väldigt det är lite fascinerande att det helt plötsligt nu när det är september så är det sommarvärme ute. Jag märkte det igår när jag gick till EP. Och blev överraskad längs vägen av en person. Han är väldigt känd i... jag kan avslöja att han har varit näringslivschef på Enköpings kommun och slutade för 9 år sedan. Men han har... han driver även webb-tv för Enköpingsposten också. Eller ja, näringslivs-tv heter det kanske. Han överraskade mig igår morse, eller förmiddag ska jag väl säga, med tanke på att utan att avslöja någon tid, för att så går ju jag lite annorlunda tid mot hur jag gjorde förut, om jag säger så. Men han svängde upp på, jag trodde det står en bil där borta, tänkte jag. Eftersom den inte såg ut att vara den såg inte ut att vara igång, alltså att den rörde inte på sig eller lät inte, så jag tänkte att det var bra. Då hinner den, antingen så står den kvar och jag hinner passera den, eller också så rullar den iväg innan jag kommer fram. Det var bara det att det visste ju inte jag, för jag kände inte igen bilen överhuvudtaget. Men
Då hoppade personen ut och började sjunga Ja må hon leva. Det gjorde han igår förmiddag. En ny variant. Så det var ju lite häftigt. Jag kan säga att med tanke på, ja, dels fyllde jag ju inte jämnt. Det gjorde jag däremot förra året utan att avslöja vad. Och jag hade inte räknat med att bli speciellt firad. Så, ja, man får ju alltid hälsningar på Facebook och så vidare, men när jag säger fira, då menar jag liksom tårta eller liksom, ja, typ så. Så jag hade inte räknat med att han skulle komma förbi eller någonting, så det var ju faktiskt en väldigt trevlig överraskning, måste jag ju säga. Mm. Inte helt fel. Så pratade vi lite och han är en person som är mycket i farten, så mycket kan jag säga. Mm. Så han var ute och for och gjorde en insats för samhället, kan man säga. Samhället på olika sätt, det kan man göra på väldigt många sätt, så skulle jag säga. Jag är lite trött. I alla fall. Ja, sen tog jag mig till EP, skrev, ja det var ju tisdag igår. Idag ska jag göra någonting före att jag kan börja skriva på vidare på kapitel 14 som jag satt och rättade igår genom att läsa för hand. Det var ju tur att jag satt och läste för hand, eller läste högt. Jag lägger ju in den. Ser vi vad klockan är också. Nej, men jag lägger ju alltid över den. Vad heter det? Ja, men versionen av det jag har skrivit skickar jag över till min mail. Varje gång, eller varje gång som jag har varit på EP och skrivit. Så lägger jag över det på min mail och sen läser jag högt och rättar, och det var ju väldigt bra att jag gjorde det igår. Har jag konstaterat. Jag vet faktiskt vad klockan var. Klockan var 10 över 5 igår eftermiddag. Och då tänkte jag, men jag sätter mig och gör det här, för ikväll kommer ju Magnus, tänkte jag. Mm. Och sen var jag klar med den genomläsningen ungefär 17:38. Mm. Inte riktigt 20 i då. Mm. Sen ringde en människa som jag känner och frågade om jag var hemma, och det var jag ju. Och sen kom hon och hennes lilla vovve upp till mig. Och det var hon då som lämnade över kokosbollarna, så skulle jag säga. Och så pratade vi lite och väldigt mycket. Hon skulle inte stanna så länge, hon stannade i minst 20 minuter och vi stod i hallen och pratade. Okej. Nej, och som sagt var Magnus skulle komma förbi och hämta filerna, det var vad jag hade fått höra. Att han också hade sin fru och en tårta med sig, det var en totalt överraskning. Då blev jag faktiskt lite rörd. Med tanke på, apropå det här med, många i Sverige, eller överlag, som känner sig ensamma. Mm. Det har jag också gjort i perioder, men jag kan ju erkänna villigt att jag kan inte kalla mig själv för ensam härnäfter. Nej, det går inte att säga det, för att jag har verkligen människor omkring mig, och jag har ganska många människor, men de människor som jag verkligen har omkring mig, i mina ögon är det ganska många också, men det är också människor jag känner och som känner mig och som står ut med mig. Nej, men ärligt talat, så jag sa det igår, någonting rätt måste jag göra eller ha gjort för att ni vill vara här, och
vara med mig och umgås med mig och så vidare. Ja, det ville de ju då. Så så pratade vi lite till och vi pratade om både det ena och det andra och åt tårta och allting sånt. Och som sagt var filerna till avsnitt 12 vi hämtade. Sen lär det nog dröja innan det avsnittet kommer upp. Men för det ska ju redigeras också. Och det är därför Magnus hämtade filerna. Men ja. Precis som alla vi andra så har vi lite att göra. Eller alltså vi har andra saker vi gör också. Runt omkring i vår värld och vårt liv eller våra liv. Jag ska som sagt vara till EP idag. Och är som sagt var väldigt nöjd och glad över min födelsedag igår. Väldigt överraskad, ödmjuk, tacksam och allting sånt. För jag har minnen eller erfarenhet av födelsedagar som har varit ganska ensamma. Eller väldigt ensamma. Det har inte hänt något överhuvudtaget. Jag kan säga så här att under ett tag så tog jag faktiskt bort aviseringen från Facebook om att jag fyllde år. Den satte jag tillbaka för 3 år sedan ungefär. För jag tyckte liksom att att skriva grattis till kanske någon man knappt känner, det såg inte jag riktigt som, nej. Och sen berodde det på lite andra saker som jag tyckte eller hade åsikter om vid den tidpunkten. Som gjorde att jag plockade bort det. Så. Men för 3 år sedan så plockade jag in det igen. På grund av att det kom in honom hittade i avsnitt 5 av Felicia möter. När jag fick kontakt med min före detta narkosläkare nere i Göteborg. Ja, honom hittade jag i avsnitt 5. Under fel namn hade jag då 2021. Jag kan säga så här att det var faktiskt Marissa som frågade mig att eller hon är en av de här som fortfarande ibland säger fel namn och jag säger det att ja, det är okej, men jag vill inte att man gör det. Och det förstod hon. Och hon säger det varenda gång jag skriver, då har jag inga problem. Men när jag ska prata eller säga det, då hamnar det på fel namn ibland. Jo, vi vet. Men mitt nästa projekt i det fallet, det är att plocka bort det tredje namnet alldeles borta. Så jag bara heter Anita Felicia Edwards. Så nu vet ni det, att den planen finns. För att dels undvika missförstånd och så blir jag av med någonting som skaver också. Ja. Ibland trivs man inte med det namn man får och det har vi ju pratat om förut. Så att, och det är så skönt när man får välja själv. Vad man vill göra och hur man vill göra och så vidare. Det är ganska viktigt. Alla får ju inte välja. Alla får ju heller inte. Jag brukar, apropå det här med ensamhet också. Alla får ju inte välja. Alla får inte välja sina liv eller hur ni vill säga det då. Så att det ska vi ju komma ihåg eller hur man nu ser det. Så. Jag tänker, därför finns jag. Och om jag har låtit lite snurrig så beror det på att jag har haft 78 tankar i huvudet. Jag vaknade när klockan var 7:20 i morse och gick upp och duschade direkt.
för att vi ska ha möte idag på EP, hela redaktionen och så vidare. Då vill man vara lite fin. Jag hade klänning igår också, men så den fick bada, som jag säger. Den fick bada i handfatet igår och sen så fick den hänga på tork över natten. Så nu är den redo att användas igen, så ingenting konstigt där. Inte vet jag, men ja, så. Ingen vill lukta svett, om vi säger så. Nej. Man vill varken lukta parfym eller svett. Båda två lika vidriga. Så. Sån är jag. Men ja. Trevlig födelsedag. Jag hoppas att ni som kanske har fyllt på samma dag som jag har haft en lika bra dag som jag. Och att ni har känner att ni är nöjda med det ni har omkring er på alla sätt och vis. För det är faktiskt jag. Kan inte klaga, nej. Jag är ödmjukt tacksam för det jag har och för de människor jag har omkring mig. Så att trots att jag bor i Enköping och inte i Umeå. Jag har ju folk faktiskt över hela Sverige som jag känner. Så att jag ska inte klaga. Nej. Men ja. Vi säger väl så här. Tills vi hörs. Så får ni ha det så jättebra. Sköt om er så länge. Ha det bra. Hej då!